Mycket att man ska hålla ordning och reda på olika saker. Att man håller ordning på, så att säga, har man ordning på sina grejer på jobbet så blir det mindre risk för att man gör fel, och då blir man också mer systematisk när det gäller att hur man ska sköta sitt arbete. Och ett sätt att göra det är till exempel att anamma Svensk Sils nya möjlighet att certifiera sig för arbetsvillkor. Ja, alltså antingen så kan man i princip ju sätta upp ett staket, eller mentalt tänka sig att man delar på, så att säga, en professionell arbetsplats och ett tryggt hem. Att när man går, och nu går jag till jobbet, och då så tänker jag säkerhet, jag kanske tar på mig min skyddsväst och nu går jag ut och följer, tänker, nu jobbar jag på min arbetsplats och följer de regler som finns när det gäller arbetsmiljön där. Och likaväl när jag går tillbaka in till hemmet, så att säga, så ska jag känna där en trygg miljö där jag kan koppla av från jobbet. Så att man tänker lite mer trygga hemmet, det professionella, säkra arbetsplatsen. Det tror jag mycket är att när små barn ska ju, måste ju ha en trygg hemmiljö, gärna när man hemmet, så att säga, och bostaden och en lekplats kanske nära bostaden, och inte riskera att konfronteras med maskiner och annat som är farligt. Ska du ta med barnen så ska man vara fokuserad på sina barn och ta med dem på arbetsplatsen, och när man blir större så ska man kanske introduceras och göra arbetsuppgifter eller hjälpa till med sådant under handledning. Så att, men barn behöver inte uteslutas från lantbruket, men man måste tänka sig för och introducera dem och ha koll på dem på ett bra sätt. Jag tror att det mest effektiva sättet är att lantbruket blir mer professionellt. Man tänker att det här är, vi ska vara som ett företag och vi ska jobba professionellt. Och då är arbetsmiljöfrågorna en del av den viktiga verksamheten i ett modernt företag idag.